Morning Star! Välkommen till Morning Star. Kolla här, ska ni få se, vi har hittat ett djur i sjön, i havet. En svan. Kolla, här ser ni hela huvudet. Och leta mat där nere, tror jag. Hittar du någonting, svanen? Svanlund. Quack. Säger de quack, svanen? Nej, jag vet inte. De sjunger och dansar ballett. Titta, vilken fantastisk kropp han har. Gud, har gjort den med en sån lång hals så han ska kunna leta mat långt ner. Nej, inte på oss. Du får inte hacka på oss. Nej. Du har fått lite sjögräs i ansiktet. Hjälp! Är de farliga, tror du? Jag vet inte heller. Jag tycker han är lite läskig. Titta, nu går han ner igen. Nej, jag tog han här. Jag vet inte, fick jag slänga i honom? Nej. Men i alla fall. Gud gör fantastiska skapelser. Han har gjort den här svanen så den ska funka bra. Han kan simma bra. De är alldeles sådär lite feta på fjädrarna så inte vatten ska komma in på deras kropp. Och så har de fått en lång hals så de ska kunna leta upp mat långt nere. Gud, han är så smart och tänker så bra, tycker jag. Visst är det så? Och han har skapat dig också med olika saker som du är bra på. Svanen på olika saker som han är bra på. Hanna på olika saker som hon är bra på. Och jag har också saker som jag är bra på. Då får vi använda det. Precis som svanen använder sin långa hals för att leta mat får du använda det som vi har fått. Det är bra. Ha nu en bra dag. Vi ses igen. Hej då!